med som spita? Du snackar. Ja, vad är du här? Jag försöker bli av med det här hängande. Dina små tändsticksar, man är väl ingenting, va? Säger du det? Ja. Men vad höll du på med? Ja, jag höll på med den här. Ska vi se. Man gör så här så sätter man sig så. Och sen bara... Ja, men du klarar det till. Nej, nu kan jag inte mer. Nu får jag försöka.